Jag kommer fokusera på mina mains, Rook och Fermite. Nummer. Så att jag är aningen rättvisande. Fan, jag har ingen main, kommer jag på nu. Det är inte nödvändigtvis en svaghet. Jag brukar köra Frost Mute typ. Bra kombination om inte annat. Var är vi? Vi kör bank. Vi kör. Kör vi väl. Ännu en person som envisas med att gömma sig i garaget, eller? Nej. Jag kommer ju rusha garage och jag kommer sitta där längst in i hörnet så ifall någon går på den. Okej. Jag tror inte folk gör det vid den här ranken, men jag lyckades förra gamet så. Ja, bara köra. Hitta. Vem är det som inte har laddat? Mira. Det är Mira, ja. Alltså, är det någonting som fortfarande förvånar mig är hur jävla bra förbättringen SSD var. Alltså, herregud, den SSD förbättrade hur det här spelet flyter något enormt. På din dator då nu? Eller overall, yes. Bara falla? Nej, men för Rainbow Six Siege. Jaha. Jag köpte ett 1060 och så stängde jag i en SSD för några månader sedan, men för 1060 hjälpte ju inte med laddningstiderna. Nej. Nej, så det är det. Don't reinforce that, please. Thank you. No. Okej, det var en odödlig liten drönare vi hade där, men jag tror jag fick den i alla fall. Jag kör Reinforce här istället om han i fråga har en protest mot. Två drönare är bekämpade. Ja, då får vi. Jag måste rusha. Okej, Mira hänger här med mig. Och två personer har inte plockat sin armor. Jag borde skjuta dem. Jag är en av dem. Fuck! De drona. Fan, jag borde ha vigil nu. Jag kör anchor. Ingen i main lobby. Ow! Gud. De missar alla skott. Skjuter de på det? Garage. Två pers. Jackal, Blit, Glass och någon mer. Can you close the garage door, please? Someone. It's kind of unhealthy to do so at the moment. Foten av trappan! Är det så? Foten av trappan vid garaget till vänster. De har glas där ute. Ja. Oh. Fan, träffar jag inte honom med C4 då. Det är okej, vi är down and dead. One in the... De är inne i rummet. En är downad. Fick jag honom. Ashed. Det är en till. Han pushar. Ashed. Går David Mira. De kommer bakifrån. Ash on bank. Go help Ella, go. Ja, go där. Jackal is down. Oh. Ah, fan också. Jag reagerade för snabbt där. Det var faktiskt rätt snygg breach av Ash där faktiskt. Jag väntade med den inte. Ja, jag suspektar inte att Ash skulle komma från trapparna. Där är de så jävla. Det värsta av allt, hade jag inte hoppat in så hade jag...
Ah, det är så sött när folk inte kan tåla att det går bra för en. Fan, då skin till båda dina mains. Det är ju fan pengar. Som sagt, spelat 2 år så... Oj, jävlar, okej. Okay. Eller rätt sagt, jag har spelat sedan alfan om vi nu ska vara sådana. Ja, inte jag. Jag fick det här spelet så, jag passade på. Ja. Kommer säkert vara... Saken är den, jag har tagit flera pauser också, så jag anser mig inte så bra som jag vill vara. Och alla anspelningar på att jag spelar dåligt är bara ett slag mot mitt ego och ingenting annat. Yes, samma plats. Well done. Biohazard container located. De här är källan. Jag kan ta den jäveln. Upp. Så, då vet vi vem. Har vi någon idé för hur vi vill göra det här? Nej, det spänns mycket roll. Vi är ändå bara 3 av 5, så... En värld kan ju komma bort i alla fall. Men jag kan ta bort de andra. Nope, så kunde jag inte. Drönare ute. Jag drönar garaget. Ja, jag också. Vi lever med piken. Vi har en valk vid trappan. Okej, okay, pikon. Ja, det är ingen där. Det är ingen i garage. Jag uppfattat. Jag hänger på er. Jag stannar lite bakåt. Skulle tro att en valk kan komma någonstans här. Jag ser ifall de kan göra dronen. Vi har... Ja. Mira står exakt vid dörren. Uppfattat. Oh jävlar, de har en Echo. Echo-drone i någonstans här inne. Uppfattat. Ja, jag ser han. Tognen! Yokai är förstörd. Åh, Krona HSM är direkt. Echo. Där. Nice. På pointen. Echo på point. Echo on point. Echo bekämpad. Någon vet vart jag är någonstans. Jag går runt. Det är inte värt att fortsätta för här. Jag får försöka hänga på Sofia. Eller Sofia är AFK. Död. Uppfattat på död. Uppfattat Valk stairs. Det låter som ovanför. Ja, jag tyckte också det lät som det. Här kommer de. Jäger bekämpad. Valk bekämpad. Myron var nu på pointen. Mira var på pointen sist, det såg jag. Uppfattat Mira på pointen. Go on hatch, open it. Fan också. Harry. Bomb bank. Ornan. Secure the room, protect the fire. Zap, zap. Ah. Nej, det är synd. Jag hörde inte. Det var en bra position av Mira i alla fall. Ja. Yeah. Jag fick bara lite déjà vu från senaste matchen. Lugnt. jag kör flott. Kör Capcom. Lockers, jag har inte Capcom. Kör Vigil. Nej, jag kör Mario istället, fuck it.
Ja, nej men. We need to protect the biohazard. Oh, armor nere. Jävlar, vad jag blev rädd. Jag missklickar. Så har jag missklick. Jaha. En, tack. Det är en hatchar va? Ja. Ja, vi fanns så. Kan. Du tänker imitera, imitera tricket med andra ord. Så, jag fuckar upp det. Ja. Hur fan är inte de? Det var inte de. Ja. Jag håller med här, jag håller med i det här rummet så länge. Ja, ingen håller grav eller någonting, det är lite mindre positivt. Så. Vi har två personer på väg in mot garage. Okej, okay. Uppfattat garage. Jag tror att... Jag har inget mer fönster ut på garaget. Vad händer om jag gör så? Nej. Låt se om plockar den. Garage. De har en jackal. Han tar min position så jag bara sitter stilla. Yep. Garage. Japp, en garage. Känner mig lite nerpinnad här men... De kommer via tunneln också, men Lessin har koll på det. Blitzen garage. Uppfattat Blitz garage. En död. Kan inte vem. Blitz död. Blitz bekämpad, tror jag. Hibana kvar i garaget. Det är injured. Injured. Last one here. Jag var det tack, var det lite? Ni plockade Hibana eller? Ja, ja, hon är nere. Bra. Jag skulle egentligen inte rekommendera att pusha. Nej. Utan det är bara säkra upp objektiv egentligen. För det var det, det var det misstaget våra motståndare gjorde förra matchen. De lämnade bara Mira vid objektiv. Mira kunde plocka mig enkelt. Men så länge som de andra började spela på mina villkor så kunde jag ta igen det så att säga. Nice. Yeah. Well played. Oh, Blackbeard. Wow. När man får en sms från online pizza. Oh. Då bjuder mig på 80 kronor. Varför det? För att de frågar... Vad gör du nu för tiden? Varför hörde jag aldrig av dig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. Alltså, va? Jag vet inte alls lite random. Ja, de gjorde på 80 spänn så... Hur fan är det så? Klagar icke. Det är uppfattat. Har du varit med i försvarsmakten? Vad sa du? Har du varit med i försvarsmakten eller? Nej, jag är bara med på allmän airsoftare. Jaha. Och jag märker att du använder väldigt mycket... Alltså, med tanke på att jag spelar med folk, spelar airsoft med folk som tjänstgjort. Och att jag har varit involverad i flera... organisationer och sådant med folk från försvarsmakten så kommer det automatiskt. Aha, okay. Ah, jag har inte den alltså, tyvärr. Jag är i försvaret men jag har fan inte den. Jag är tillräckligt gammal för att komma ihåg att bli tvångsinkallad till mönstring. Där de gav mig en väldigt fin frisedel.
därför att de ville bli av med folk så fort som möjligt. En frost honom. Hon är crazy ass bitch, vad fan hon är, Caviera, vad fan hon heter. Hon är inte Europa. Caviera! Jag vet vem, jag vet vem. Jag har uppfattat. Jag ser till att hålla mig någorlunda gömd så länge. Så det är högt, vem var det? Nej, det var Caviera. Caviera. Uppfattat. Jag låter Hibana hoppa in. Och jag och... Frost trap ute. Uppfattat. Eller en i alla fall. Vi tar hur många vet jag inte. 4, 3. Vänta. What? Wow. Frost... Oh, fan vad hon är. Ja, men... Jag kommer ner och blinder någon. Ja, Frost på sight. Uppfattat. Så jämnt nu i alla fall. Rakt i ansiktet. Hibana går neråt. Jag tänker försöka säkra den av luckorna om jag kan. Tosissa är välkörd. De har en kamera någonstans som jag blir spottad av hela tiden. Alltså. Uppfattat. Jag håller på att bli spottad av en CEO. Låt oss välkörd. I händelse att Frost är kvar på övervåningen så sätter jag en claimer. Nej, han är uppsatt, han är uppsatt. Ah, fan också. Är det någon uppsatt? Jagger in the stairs. Jag var så fokuserad på vad som kunde komma bakom mig så att jag inte kollade vad som var framför mig. Han gick tillbaka mot point. Ah, fan också. Jagger and Frost are both on point. Jagger is behind there somewhere. Right. Yeah. Wait, oh. Antagligen genom väggen skulle jag visa, eller? Ja, det var ett stort hål där. Jag har egentligen ingen åsikt om vart vi hamnar den här vändan. Nej. Picka Myra. Det var vi kör. Arkiv ser jag det i fan. Jag kör Frost. Vet ni om det kostade någonting att vara med i turneringen? Nej, det gör det inte. Jag kollade det efter att en annan person hade frågat samma sak också. Gött. Det är gratis. Jag är lite förvånad över att de inte fått in så många anmälningar, men Ubisoft kostade... på sin sida för Norden om turneringen, så vi får se om det blir fler. Nej. Jag tänkte måste... köra med mina koms med dem, eller vad typ ingen ska vilja, så jag bara, aj, fri. Jag är drone på sätt. Yes, jag ser den. Drönare är bekämpad. Jag tänker reinforca lite här. Jag drog på övningen. Jag tror fan med jag kör reinforcement här istället. Jag reinforcerar tak in till på. Bra. Eller... Ja, kanske. Ja, vi ser. Jag blockerar siktlinjen här. Ash är skadad, men inte nere.
Snyggt. Och jävla vanskande med Vantage på plats. Han är här inne för fan. Är han på pointen? Ja. Okej, okay, jag kan ju komma bakom och ta resten. Och vi chillar två sek. Plocka! Han är död. Nice. Snyggt där. Jag stänger av väggen här. Eller dörren. En på övervåningen. Uppfattat övervåningen. Åh jävlar! Jag kallar honom second floor. Yeah, yeah, roger that. Maybe stairs. Well done. Four eliminated. Mission successful. Den fjärde som kunde vara med kom in vid runt 6, den femte vet jag inte. Vi har ju en på Discord också som, jag tror inte han är med, eller var det någon av er? Vad hette han då? Official Vig, är det någon av er? Det är jag. My bad. Ja, alla som jag har markerat som rekryter med, my bad. Det är lugnt. Vi får se hur det går. Jag hade en annan bekant som var intresserad av att vara med oss. Men han skulle eventuellt köra sitt eget lag. Så jag kan snacka med honom sen om det skulle bli kritiskt. För jag vet inte hur många polare han har som spelar. Nej. Ja, jag tror de är archives igen. Eller är jag på övergen? Eller? Jag källar när de ju inte är i. Nej, övergen. Jag har uppfattat på väg. Nicely done. The biohazard container has been located. Ja, det verkar CEO office kontoret. Yes. 5 seconds. Ja, jag tror vi behöver en till. Biohazard container and secure. Kommer spawn killa. Spotting. Jävlar. Nej, eller vänta, kan vi inte behöva en till? Vi får kolla upp det där. Det är lite därför jag också var för att använda Discorden som uppsamlingsplats. Ja. Då kan man tagga dem som bekräftat vill vara med också. Yes. Drona lite. Sen får vi se vilken kaliber det är på de andra som skriver upp sig också. I'm calling, ready? I'm calling. Yeah. Roger that. Ja, hon vet vart det är. Jäger bekämpad. Nej, förlåt, Valkyrie. Wow, nice. Jag har en skadad på site. Det är en Valkyrie kommer någonstans i main lobby. Valkyrie är död. Jag representerar Valkyrie är död. Valkyrie är dead. Oh, nice. Jäger here. Ja. Breaching. One in the what is it called? Bandit in the stairs. Ingen är på pointen. No one on the point. Bekräftat, ingen på pointen. Fan! Hur kan bandit inte vara död? På ett hoppe. Åh.
Det här är jävligt svårt läge. All friendlies have been eliminated. Ah, rip. Ah, jag gege. Fattar inte hur Bandit överlevde, men... Ja, det är skit ändå. Det var nära. För nära. Skippa den. Bara söka efter en ny traktor då. Yes. Kör vi. Nåväl, de skickade i alla fall inte ner mig till copper, så alltid något. Eller brons. Det är inga fall. Nej, men min rank är alltid på grund av en hemsk streak jag hade för ett tag sedan. Ja, så det. Den är inte rolig att leva med, om vi säger så. Jag kan i och för sig kolla med min kontakt om... Om han vill hänga på nästa vända. Ja. Den fjärde... Du kände en femte som jobbar natt. Okej, okay, never mind då. Betyder det att han inte kommer kunna vara med i turneringen? Eller det faktum att... Eller är det ett faktum att han kommer... Jag vet inte. Jag tror inte det blir idag som man kan spela i så fall. Men vi behöver ju... Om vi ska köra så behöver vi ju öva. Ja, men precis. Det håller jag helt med. Sen kan vi bråka i några timmar om vilket namn vi ska ha också. Ja, men det löser vi. Theme park. Nej, då. Fanns det en gammal StarCraft-låt som heter Forever Bronze som vi kan ha som theme song om inte annat. Det är nice. Ja. Tashanka is here. Okej. Det verkar inte så. Jag ser inte någon Tashanka pick ännu. Nej. Klockan 6 så skulle den ena komma in. Eller den fjärde. Klockan 6, va? Ja. Och okay. Då så vi skulle få någon... Min bror ska komma över och äta, men jag får lösa någonting där. Ja, men om inte annat så kan vi... Vi ordna... Vi kan köra senare ikväll. Ja. Antingen senare ikväll, eller så kan vi... Ta ett tag i det imorgon, så. Ja. Det löser vi. Jag har faktiskt aldrig spelat i en turnering tidigare. Jag har anordnat en turnering, men det var inte Rainbow Six Siege. Ja. Yeah. Fick en gång en idé om att ha en StarCraft 2-tävling för politiker. För politiker? Det var bättre än vad det låter som. Första matchen var mellan Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. Det var fantastiskt att skåda. Och så ett par kommentatorer som drar svårsmälta skämt. Det tyckte jag rätt nice. Alltså, vi fick ju följande kommentar som fortfarande är bland det bästa jag någonsin hört så, om man blandar politik och StarCraft. Och det är: hur kan nya Moderaterna kalla sig för Arbetarpartiet när de inte har mer än 30 arbetare? Det är en bra burn, alltså. Ja. Det här är samma typer som tyckte att när de kommenterade en match jag hade spelat bara för att de hade tråkigt, så jämförde de mig med Hitler. Det var det som gjorde att jag vill ha de här personerna och kommentera min politiska tävling, liksom. Nu ska vi fokusera på det, så. Jag ska hålla käft. Okej. Okay. En varann är det för en så jävligt man. Pratar jag om någonting annat så är det alltid okej att be mig hålla käft. Nej. Taget. Jag tror det i alla fall. Ja, vi förlorade blitz.
Det var ju med ett skott, vad fan. Alltså jag ser ju nästan in där, va. De har öppnat fönstret på baksidan. Det är inte riktigt öppnat, men de verkar vara beredda där i alla fall. Jag ska stå lite mer. Ja. Jag har, jag tror jag ska sätta ner en claymore där faktiskt. Akta väl, Karen. Ja, jag aktar. Sträffa mig. Jag springer runt och tar väl bakifrån. Vilket är mindre roligt än vad det låter som. Väl bekämpad. Jag går in här. Jag checkar på point. Uppfattat. Illa på point. Uppfattat. Och dock också. Jag tror jag faktiskt kan ta dock om vi chillar 2 sekunder. Mirror window. Enemy contact! Nice. Mirror nere. Dockad. På dock. Yeah. Fan, där var du. Dock död. Va? I long point. Dock bekämpad. Ja, tvåan. Är ni down? Tvåan. Low HP. Vad fan är han? Ah. Alltså, ljudet är så konstigt. Eller de, jag vet, det är ju... Nej. Inget. Give me a rope, please. Give me a rope. Ja, rip. Ja, vi kör rook. Ja, du bestämmer om du vill. Om du vill. Give me a rope, please. All right, fine. Thank you. No, he is to chunka, not me. Thanka. Varför har folk så dåligt? Alltså, det här är vad som händer när du har ett bra grafikkort men inte en SSD. Jag talar av personlig erfarenhet på den punkten. Ja, men vad fan, jag får fixa en SSD som... Ja, men alltså, det här var mitt problem. Jag hade en 1060, men jag tyckte inte det var någon poäng att ha höga inställningar så länge som laddningstiderna blev så avsevärt mycket längre. Ja, det är en liksom där hela grejen ligger. Men ja. Sen jag skaffade SSD så kan jag ha skitbra bild samtidigt som jag får vettig FPS och laddar fort. Jag har någonstans på Very High Ultimate just nu. Så. Ja, okej. Okay. Ja, det ligger jag inte på. Jag tror jag ligger på medium ungefär. Ah, fan. Nej, det här var det. Borde inte ha något sätt att komma in med. Nej, kom. Vad skulle han ha gjort? Fan. Är det gången? Nej, inte än. Utan jag spamplicka. Jag har fattat. Blackbeard låg. Blackbeard låg. Nej, glass bekämpad. Okej, okay. Glass bekämpad. Carrier. One there. I'll let you peek him. There's one in there. So he has a whole lot. Tashanka. Snake. Thermite bekämpad. Good. Fanns någon till där, eller? Ja, förmodligen Blackbeard eller något. Thermite, eller var en Claymore där också? Om jag inte såg helt fel. Det är möjligt att det är Blackbeard.
Ash and Black Bear lost 2. Nej, jag kanske inte borde stå så nära den där jäveln. Sista Black Bear eller Ash. Det är Black Bear. Det var Black Bear. Var är Black Bear? Utanför där kokainrummet. I fönstret. Uppfattat. Jag springer ut. Se om jag kan ta honom. Yes. Ah. Okay. Jag fick en Ghost Mine assist på honom i alla fall. Ja, alltså. Tre assist har jag för fan. Bra. Det gick ju bra. Jag kör. Ja. Alltså, Blitz och Montagne är såna gubbar som inte borde finnas i spelet. Vad sa du? Kanske bara, Blitz och Montagne är såna gubbar som inte borde finnas i spelet. Alltså, de är för skilled, alltså. Inget bra, eller ingen skill med dem. Förutom att veta när du ska ta ner skölden och inte ta ner. Det kräver i och för sig lite skill det med. Om du frågar mig. Ja, om det skillet är att trycka på en knapp så är det fine, men alltså... Att man, nej. Jag outar dem hela mitt liv. Cavera. Jag uppfattar att du har hatat dem i hela ditt liv. Undrar vad du Cavera. Gjorde innan Rainbow Six Siege kom ut då. Jo. Vigil. Fett. Jag har spottat Cavera. Fienden är på våning 2. Vigil is lost. Vigil is lost. Han kanske har gått vilse. Ja. Säkert. Inte första gången. Nej, det låter inte som det. Nice. Jag hänger på Blitz. Blitz kommer dö, avslöja vart fienden är och då kan jag skjuta fienden. Bra taktik. Väldigt bra taktik, jag uppfann den själv. Ja. Tror jag en kan vara taggad av min granat här. Och där dog Blitz, ja. Där dog Blitz, men jag fick inte... Ella. Ella on my position. Ella about 55 HP. Oh nej. Nej, jag är så död. Jag är riktigt, riktigt död. Det är ingen på A. Kan du försöka vara mindre... Är det helt på? Kan du försöka vara mindre död i det bussing? Nej, jag tror inte. Help me. Interrogation. One HP. Arif. Kapkan hade legit ett HP. Jag blev för uppbunden i eldstrid mot... Den timingen. Mot Ella. Jag borde inte låta mig bli uppbunden på det viset. Ah, ja. Eftersom han ville vara Rook så kan jag lika gärna ta Ella igen. Ja. Yeah. Eller spelar han Caviera nu bara för det? Ingen. Ja, det gör han. Ah, fuck.
Vi kan ha en person som vill ansluta sig till oss snart. Nästa match. Ja. Jag håller på att fråga dig just nu. Okej, har jag möjlighet att köra turnering då, eller är det bara förra? Jag vet inte, det får vi fråga honom om. Jag tror inte, jag har inte placerat ner armor, jag är en idiot. Han uttalade en vilja att vara med i turneringen, men jag vet inte om han verkligen vill. Okay. Så vi får helt enkelt se. Han är också runt guldsträcket. Ja, men då om man vill så går det nog rätt bra faktiskt. Vi får se. Yeah. Jag spelade med honom igår och han är väl på ungefär samma skillnivå som oss också. Okay. Låter nästan som att eventuellt lagnamn borde ha en referens till det faktum att vi alla är runt guld. Golden... Golden Boys. Golden Boys skulle nog få fel associationer om inte annat. Okej. Tänker så. Jag tänker så när det behövs. Fair enough. Det är jag som sprängde väggen så att jag kan ha översikt över båda bombplatserna. Ja, nej, men vad hon... Ja. En är där. Och en är... På andra definiera där. Där. Åh, oh, det är en till. Ja, men helvete, de är lite runt om mig. De är verkligen runt om mig. Vart är runt om dig? Typ tre pass i tågpartiet. Jag har fattat. Trippet runt om. Jag är så död. Kanske kan ta med mig en. Nej, det kommer inte bli så. Okej, jo. Blackbeard and Ash. In trains. Jag sköt för högt, annars hade jag fått Ash. Ash har ändå ingen hitbox. Sant. Ash target 50. Uppfattat. Ash by the trains. Sofia på taket. I'm falling back and setting up hasty ambush. Nu bytte jag språk igen. Fan. Redo att ta emot dem. Ja, Tashank sitter bakom nu. Jag har fattat. One injured. Jag tror att de hamnade i en av fällorna. Ja, en injured. Jag vet inte längre, men en var precis. Uppfattat. Eller var vi tågen? Playtime. Oh, kom igen! 15 seconds left. Jag kan se blodstänken efter en headshot, liksom. One injured. 5 seconds remaining. De plantar. Ja, vi fick den med runden. Eller kan man... Nej, de har plantat. Oh, kom igen! Snyggt. Låt oss injured. Jag fungerar sitting. No, well done. Disarm it. Diffuser located. Disable it. Well done, Lord. Jag trodde fan inte han skulle klara det. Nej. Jag bara såg honom ligga ner fortfarande efter att jag... han fick honom. Jag bara, men vänta lite. Så. Jag fattar inte hur Ash hamnade i en frostfälla, men... Nej, jag tänkte att de skulle gå ut för fönstren där. Nej, vänta. Jag är en faktiskt. Det bara för jag vet att ja. Nya polska tjejen hamnade igen. Ja. Never mind. Okej. Åh, jävlar.
Jag tror att Mervich har ett till game efter det här. Och sen så måste jag dem, för då får vi, då får jag komma in på dem. Låter bra. Det funkar för mig också. One video. Jag kommer nog att dra efter den här. Okej. Men jag kan ju senare ikväll igen. Yes, så vi har ju både gruppchatten och Discord. Ja, so. Precis. Så det är bara att skriva. Eller jag kommer ju skriva först när jag är tillbaka. Och sen kommer jag vara ledig fram tills jag lägger mig. Yes. Capcom tror jag. Valk is prepping to spawn pick. One bandit, vi kan få Valkyrie spawn picking i okej, baby. Ja. Eller vad är jag för det? Jag tänker gå runt och se om Valkyrie tänker... Jag tänker se om Valkyrie tänker köra samma play som förra gången. Ja, men det, jag dödade henne precis. Eller jag dödade någon. Du dödade inte Valkyrie. Valkyrie körde en play där hon plockade upp bakdörren. Jag verkar leva upp. Jag hackade deras kameror. Gör så. Nu. Ah, jag tyckte det var fake knapp. The diffuser is no longer in your possession. Kamerorna är hackade. Jag går in och checkar på. Är ni trappan där vid det där jag vet inte. Valkyrie är det. Valkyrie at the stairs. Jag har fattat. Menar du dem vid main? De vid deferment. Jag ringer på jag plockade... Se ifall någon svarar. Gör så. Ah, fan också. Man halvt öppet här, jag vet inte om det är någon bait eller så. Nej, men jag såg inte vart Valkyrie var. Det var ett rent slarvfel från min sida. Det här är en ny upplevelse. 5 kills och ligger längst ner i scoretabellen. Yeah. Oh fuck. You must recover the diffuser. Friendly last operator standing. Lycka till. Tack. Jag menar du ska köra solo mot Valk och Ella så. Melka, jag är nu dumt här på den där faktiskt. För helt ärlig. Ja. Bad weapon choice. Det där var ju timing av någonting. Ja, det där var ju timing. Alltså det här spelet har är inte utan sin ironi om du frågar mig. Nej. Det är fan frost igen. Om de gick in i 2 traps förra runden så är det fan lika bra. Vill vi köra? Kör vi Gorgon? Nej! Kik. Jag råkar adda någon på Facebook som jag inte vet vem det är, fan. Haha! Eller skickade fem... Kultin vet vem du är nu! Haha! Och din, släkt tror att du köper ryskor. Secure the bombs. Ja. Det är den sortens vännerförfrågningar jag brukar få så. Ja. Eller rätt sagt, jag skickade vännerförfrågningar. Ah. Ah, ja. Det är det här stället. Jag hade väldigt kul på det här stället. Med Mira en gång i tiden och verkligen skapade en boxinfälla, men jag tror inte jag kan göra det nu. Vad är den där? Åh, herregud. Ah, vänta, jag tror att jag ska hoppa uppåt. Ja, de är ju på oss faktiskt. Jag rör mig fram pointen, ifall det gör. Jag hänger här uppe och bevakar den här dörren. Good. I'll guard the door from above. Och hoppas på att det här faktiskt funkar.
Det finns ingen garanti för det, men det kan bli kul om det gör det. Ja. Jag ligger i vattenförsökare. Yay! Någon tog ett armor pack. Nice. Jaha, är de nedanför trappan? Nej, ovanför taket. Uppfattat ovanför. En är här någonstans. Han dronade precis. De skickade in... Flashbang. Inga då? De har skickat ner drönare. Drönare bekämpad. Jag springer undan och ställer mig någon annanstans så länge. Yes. Va, han håller det? Ash minus 50. 70. Kan inte kolla sen. Men vad fan? Står han fortfarande på taket? Tydligen. Han kanske inte tyckte att det var en bra idé att ta sig därifrån. Och det var han. The chunk. I'll ping if they come downstairs. The chunk. Okay. So. Friendly last operator standing. Oh. Fuck you, noob team. Oi. You made it. Vi får se om man plockar dem. Jag är lite skeptisk. Jag var skeptisk förra vändan också, men han spelar ju bra. Ja. Åh, herrejävlar. Alltså, jag får ju hjärtflimmer av att han inte... Att han inte pushar, men... Jag förstår ju varför han inte gör det. Ja, men han pikar ju inte, han måste sitta och gömma sig. Det här är fan med det bästa Chunka-spelaren jag sett. Jag bryr mig nästan inte så om vi vinner eller förlorar det här. Han spelar bra. Och han behöver bara playa time. Vi får se vart sista killen är. Jag tror han är på A och B. Lär som att de plantar eller någonting. Ja, men kom igen! Det här är andra gången nu som spelet har gett dem lite extra tid. Varför? Nej, he's on the one left, man. He's on the point somewhere. Jag tror att han vet det. Det är bara det att han inte vill komma från det uppenbara hållet. Ah, fan också. Åh. Va? Inte en chans att han vinner det här. Oh my god! Ah, vad pinsamt. Nice try, mate. Så lång tid. Så lång tid ska det. Don't throw him in. Don't throw him in. Ah. Jag förstår inte ens vad han säger. Inte jag heller, jag tror att han försöker förolämpa oss. Nej. Problemet när man pratar med ryssar. Jag tycker om att han som säger ifrågasätter är han som går 1-5. Men... Jo, men alltså... Det är lite roligt. Vi... Vårt lag har ju faktiskt rätt mycket kills oss emellan. Det... Jag ligger på 4 assist, alltså. Skämtar du? Han förtjänade det där. Jag brukar inte ägna mig åt B, men det där var öppet mål. Nej. Ja, vänta, den där kanske inte ska sitta på samma ställe som en frost trap. Ser det nu. Reinforce upp över den och så. Jag kan I'll do upstairs. Okej. 10 seconds left. Oh, vänta, jag har nu det. Definiera idén.
Ja du, ska vi se om det fungerar. Den är... Ah fan kanske... alltså, jag kastade för högt. Okej, okay, det var inte den mest lyckade idén. Vad hände? Nej, jag skulle se spawnpika som se om jag kunde köra. Nice play, man. Oh, shutter, what? Han... nej. Ah, fuck that. Blackbird är låg. Jag uppfattar att Blackbird är låg. Jag tror att de försöker jaga rätt på mig. Yeah. Jag tror att det finns åtminstone en på ovanvåningen. Mina triggered. Huvudentrén. Det är montage. Montage. Akta huvudentrén. Akta huvudentrén. Åh, oh, nej. Mål bekämpat. Okänd. Wait for it. Utgå ifrån att någon kommer försöka ta sig upp på ovanvåningen och bekämpa oss. Ja, jag kan ju hålla det faktiskt rätt bra. Jag håller de trapporna där. You have entered an enemy controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back. Jag fick inte ut någonting av att kolla efter dem på det stället. Jag får retirera för tillfället. Den är bara när jag är i trapp. Ännu en mina. Vänta. Ah, fan också! Så jag skulle pika efter... ja. Akta det en till. Montania hade jävligt mycket tålamod där faktiskt. Va fan? Va? Fick jag någon? Han är på bottenvåning. Sista bottenvåning. Ash. Okej. Okay. Och springer ut genom main. Jag sitter på en av hörnkamerorna och håller utkik. Ja men kolla förra kameran. Hur bra placerar den? Är det två kvar eller va? Vänta, den pingade så att hon var där nere. Ah, ja. Det var bara en kvar. Ja kvar. Men det pingade så att det var med i lobby men så bara kom en ut härifrån. Jag bara, okej. Okay. Bruno. So far so good. Ja. Yeah. Let's fucking go. Jag byter. Jag tror att istället för Firmite så kör jag Fuse. Fuse är yeah. En av de andra operatörerna jag är någorlunda hyfsad med. Så. Och de kommer förvänta sig att jag kör Firmite den här vändan i alla fall. Så. Kan du Pantern med den? Med Fuse kan du röra? Ja. Vet du att det finns en Pantern med fuse-kanonerna? En Pantheon? En Pantern. Alltså en Pantern? Ja. Han är... Från West-East alltid. Sen beror det på hur du står också och lägger ner den. Vi ska alltid, om du har en korridor ska du försöka liksom stå söder om korridoren. För att sen skjuta iväg kanonerna. För de går ju West-East. Ja. Och tredje kanonen kommer alltid gå i mitten. Fan, du kan om spelet. Nej, utan det är bara det. Jag älskar Fuse, så... Ja, okej. Okay. Jag spelar den hela tiden med honom. Det där lät inte bra. Samma ställe. Ja, de har Nile som är kass. Nile var main lobby. Nile var main lobby. Caviera, sorry, Capcan and Valkyrie are probably prepping to spawn pick. Window is open on ground floor near cocaine lab. Ja, de har fuckat hela den defensen som man kan inte komma igenom. Jag har aktat spawn pick där uppe. Det beror på hur mycket man spränger. Ja, men jag känner inte med... Ja, precis. Någon som vill hänga med mig upp? Just. Men... Drug lab. Eller... drug room or whatever. Fan.
Jävla skitspel. Med all risk för att vara den sorten, men just nu är det inte riktigt spelets fel. Det är vårt. Ja, men vad fan. Välkommen komma i main lobby. Och en är vid tågen. Det är uppfattat. Rippa den piken. Jag fattar bara inte hur Valkyrie kunde veta exakt var till rummet det skulle vara. Blitz, bandit hör. Jag tycker om att Capitão klagar väldigt mycket på oss. Men när han har solklara medel för en plant så kör plant. Jag ska inte behöva säga det till honom. Det ska vara lite uppenbart att det är världens bästa tillfälle för en plant. Oh jävlar. En är kodon. Till vänster. Ja. Du måste skydda planten. Nice. Han var redan inne. Men fuck you noob. But you died. Nice. Okej. Det finns en bra knapp för folk som honom. Den heter Report Toxic Behavior. Ja, det finns en annan knapp som heter Mute. Den brukar faktiskt vara jävla nice. Jag brukar föredra Mute Toxic Behavior. Den duger också väldigt bra. Ja, ah, fuck it, Frost, let's go. Alltså det känns som att ni har typ alla gubbar spelat medan jag sitter på typ 5 attackers och 5 defenders. Ja, jag har alla gubbar till det här spelet, det kan jag gott erkänna. Ja, det har jag. Ja. Det bara för jag har fucking köpt en Start Edition, alltså jag har inte med liv. Ooh. Ja. Ja, jag fick det här spelet så det var bara för mig att köpa Year 1 och Year 2. Ja, det är ju... Fett nice. Ja, jag fick det ju när jag köpte en nytt grafikkort, T80. Men va? Ja. Secure the area, keep the bombs protected. Där. Korrekt. Så, en kamera där. Hopwood located a bomb. Plan your defenses accordingly. Bomb location compromised. Plan accordingly. Eftersom de sprängde den här väggen förra vändan så tänkte jag det kan vara en idé att hindra dem från att göra det den här vändan. Där kommer vara. Jag ska fan lägga ut bästa kameran. Ja, jag drar med Roma. Ja. Jag barrikaderar bakom The Lord. Twitch-drönare. Det går lätt. De vet vart jag är någonstans. Ja. Åh, asså. Jag rör mig tillbaka för att plocka en rook-grej. Ja. Kan inte ni bara kolla vilken översikt vi har på train med min kamera? Den är ju underbar. Ja, vänta. Jag kan vara ett jävligt knepigt. Jag kan göra det när jag är död. Nu har väldigt många drönare runt om dig, så du vet. Jag är en på taket. Är den låg? Changing max.
Siktlinjen är begränsad. De kör rök. Jag tyckte glas, ja. Ja, jag fattade att det var glas eller något liknande. Två train. Tre train. Jag fattar tre train. Fyra train. Ja. Glas bekämpad. Jag är död. Hur är Blackbeard inte död från det där? Jag pingar honom. Blackbeard död. Tack. Jag har en till på tåget. Död. Sista ocean. Mind triggered, he's inside. Inne på A då? Inne på A. Nice, giga. Snyggt. Så. Okay. Då har jag några ärenden att göra nu, så jag kommer in senare idag igen. Yes. Yes, jag tror att jag också hoppar så får vi helt... Menar du? Jag tror att jag också hoppar och tar en längre paus och återkommer vi ikväll helt enkelt. Det blir enklare på det viset. Yes. Då ser vi så. Bra spelat. Bra bra. Samma. Yes, bra spelat. Ha det bra. Ja, det.